Tja Grams, välkomna tillbaks, lite mer Dying Light. Idag så ska vi springa och så här, springa typ tvärs över hela kartan. Jag ska förklara varför alldeles strax. Och så ska jag också förklara varför jag har varit lite så här set med Dying Light-videos. Men anledningen till att vi ska springa över, är det någon som vet vad den ljusblå UV-lampan gör bara det? Jag tror de skrev det för, men jag har glömt bort. Det är dumt, de verkar inte reagera. Alltså de är zombies, de är så nasty. De verkar inte bry sig om lampan. En paja? Jaha, den lades upp. Men det ska jag. Vi ska få tag på den coolaste macheten någonsin typ. Ifall jag kan komma ut härifrån. Så vi kollar om det finns någon annan väg. Jag kan zombies är blockat i utgången. Men det finns en machete som är gömd här uppe. Det är en liten jäkla låda den ligger i som man ska sparka. Jag skojar inte 70 gånger. Man ska sparka den lådan 70 gånger tills den öppnas. Alltså, jag vet inte. Det låter asjobbigt. Vi får se hur lång tid det tar. Och den är här framme i det huset. Så vi ska sticka dit. Och det kanske inte är så jättelångt liksom. Vi ska ta och sätta en waypoint här. Den på taket igen. Men vi är här. Vi måste gå igenom här. Vi kan gå, if vi går den här vägen här då, så bara följer vi den vägen typ hela vägen upp hit, så borde det gå. Men alltså det är en bit. Och vi har inte så jättebra vapen. Det är därför det är grejer med den machete vi ska fixa. Någon som tweetade till mig för, vad kan jag veta, en vecka sedan kanske, om den här macheten, så skickade en videolänk på YouTube. Där det var någon som visade om man fick tag på den. Den heter så här Korek machete. Och den ser jäkla snygg ut, alltså den ser så nice ut. Den är tydligen rätt bra också. Så vi ska sticka dit och få tag på den jäkeln. Men anledningen till att det var lite såhär sent med Dying Light videos, alltså det var jättetråkigt, jag var så sjukt taggad på att lira spelet. Men jag lirar som på PC som jag känner till. För att jag ska kunna såhär, dels för att jag ska kunna ha 60 FPS. Men sen så tänkte jag att det var nice såhär, jag hade rätt mycket pengar över min Steam-målet, alltså Steam-plånboken. Jag kan lika gärna köpa på PC liksom. Jag tänkte att ge lite andra PC-spel i framtiden, så det kunde varit nice att börja där, så inte bara lite allt på Xbox. Men problemet är att alltså, när jag kör på Xbox är Elgato Gamecatcher, alltså det är jättebra. Det är en liten jäkla fyrkantig låda, typ lika stor som en telefon, som så här, spelar in i HD 1080p, liksom HD, typ så här, 14 gigabyte per timme liksom. Alltså det är asbra filstorlekar, det är skits. Är det en zombie? Det är en... Har han... Ja, jag trodde det såg ut som en militärgubbe först eller något. Jag bara, kanske han har något coolt vapen på sig. Men han var bara jäkla mekaniker. Chass! Alltså det känns som den här UV-lampan skulle... jag bröt något av hans ben. Stack jag, förlåt! Vad taskigt, jag bara bröt hans ben och så stack jag. Nej, vad hemskt! Hej, här på dig, jag ska bara söka igenom det lite. Men alltså den här Elgaten är asnice. Och sen så, jag önskar, jag vet inte, man kanske kan använda den med PC. Jag vet inte, här är något... Just det, var någon light trap, vad var det då? Var inte de också typ UV-lampor eller något? Jo. Det verkar inte som de fungerar så bra. De kanske bara fungerar på natten. Eller bara mot vissa zombies eller något, jag vet inte. Men jag tror inte man kan använda den med... Här är det röda prickar framme. Och blåa... det är någon jäkla, som har vän på det. Hello! Jag kommer! Någon... Shaban, hur gör du? Hur är läget? Vad gör du här uppe? Oops! Hej! Hello! Reparera vapnen snabbt. Kom igen. Nice, okej, där. Tar vi honom. Kom igen kompis, då, snälla, jag hoppas att jag bröt något av hans. Nej, jag åker på dig, Kan jag, har jag min kniv? Vart är min kniv? Jag kastar ninja-stjärna på honom. Hoja! Jäklar, brutalt! Jag har varit astaggad på så här kastknivar i Far Cry 4. Jag bara streamar ut hela ninja-stjärna. Vi måste börja använda dem lite oftare. Men nu ska vi låta dem prata först. Ska du säga någonting? Ge oss ett ascoolt vapen. Hello? Varsågod, jag räddar ditt liv. 100 spänn? 94? Jag bangade inte på det. Tack så mycket kompis. Finns något här inne? Nu går den att klaga på undead någonting. Household supplies. Coolt. Jag vet inte vad man använder till, men säkert något nice. Men så jag kunde i alla fall inte använda min Elgato på PC, vilket är lite tråkigt. Ja, det kanske går faktiskt. Det kanske... What the heck? What the heck? Vad är det där för zombie? Jag trodde att... Nej! Nej. What the... Är det där normalt? Det där är inte okej. Alltså vad den här... Alltså nej, vad var det där? Den var jäkla dagmask. Den var mask liksom. Fattar inte att den var zombie liksom. Det var så här fel spel. Jesus, den skrämde skiten. Jag vet inte vad jag skulle göra för att jag skulle sparka på den. Eller jag vet inte. Det är en safe zone här. Vi skippar den. Men så jag i alla fall använt en massa olika program. Förut när jag spelade in för några år sedan använde så här Fraps. Det var så här helt okej liksom. Men...
Men det finns inte så jättebra riktigt. Och sen använde Dextory när jag spelade in CS. Det funkar också helt okej liksom. Men alltså filstorleken var typ 140 GB på 30 minuter. Så det var ju inte riktigt okej. Men sen använde jag OBS i början liksom av Dying Light. Och det funkar helt okej. Alltså det var inte toppen. Men det dög. Det var gratis också, vilket var nice. Så att, men sen så någon dag så bara började muppa lite och så här. Jag märkte också när man... Alltså när det var så mycket action på skärmen får man sparka ut ifall det kommer märkas nu. Men då blir det så här jättedålig kvalitet. Den typ så här bitraten blev... Ska jag hoppa ner här kanske? Nej, det ska vi inte. Bitraten var typ lite för hög för datorn, jag vet inte. Men alla, det blev inte så jättebra kvalitet, jag var inte så jättenöjd. Så att det jag gjorde var att jag så här bara kollade upp några guider liksom. Installerade om allting och kollade upp och... Är det någon jäkla broadcast som har gång här? Jag ska ta med mig en sån här liten tunna för säkerhets skull. Fett nice, let's go. Och din spade. Ska vi byta ut? Vi byter ut den här spikplankan. Hur måste vi inventory? Vart har vi den? Här, plain pipe. Nej, vad har nu här? Upp här. Weapon upgrades, backpack här, Undertaker shop. Vi byter bort den mot nailed plank. Perfekt, jag vill testa den här. Spade, hur nice är inte det? Åh, coolt! Kan man... Okej, det blir perfekt, det blir asnice. Men så jag i alla fall installerade om allting med OBS och sånt och nu funkar typ helt okej. Så att det är nice, jag var tvungen att koppla in jäkla hårddisk för av någon anledning så här ökade filstorleken av något så gigantiskt jäkla mycket. Så att det var ju lite synd, men jag är såhär smart. Jag köpte en hårddisk för ett par år sedan, köpte såhär 3 stycken så att jag har. Så att det var nice, det är bra tänkt. Det här inne ska vara i alla fall, så vi ska hoppa över här. Vi ska upp till taket nu. Det verkar vara något jäkla galet sätt att komma. Man ska typ hoppa över så här parkour-grejen här. Så vi får hoppas att det går bra. Jag ska kolla om jag kan plundra något först. Det är sånt här och... Här! Vad är det här? Liten string. Varför inte? Så man inte bangar på. Så man ska hoppa upp på den här. Okej, okay, kan jag... Jag tar bort min spade kanske hjälper. Kan man... Hur kommer man... Nej! Kom igen, det är första steget. Jag vill komma upp. Snälla spelet. Hur är det man kommer... Okej, okay, jag fel, eller jag som... Okej, okay, man kanske inte ska upp dit, man kanske ska... Alltså jag kollade ju på video typ sen en vecka sedan, jag kommer ihåg i alla fall området. Sen man skulle hoppa runt lite här och vara så här cool parkour-kill och komma upp. Här, ja okej, okay, jag fick rep. Och sen så ska man hoppa hit va? Nej okej, okay, det ska man inte. Nu gäller det bara att kolla... Där fick jag grepp igen, okej, okay, ska man hoppa hit? Eller inte, hur kommer man... Jag kanske borde kollat på videon innan jag bestämde mig för att skulle gå på det lilla äventyret. Det hade varit smart. Det hade varit riktigt jäkla smart. Okej, okay, så att vi har några... Hit kanske. Det är kanske på lamparna. Oh, coolt! Okej, okay, okej. Okay. Åh, oh, kolla här. Nu börjar närma sig något där. Men så att ifall ni märker att kvaliteten är aspissig så jag ber hemskt mycket om ursäkt. Men det borde inte vara. Jag testade lite innan så verkar helt... Okej, okay, nu vet jag inte för vi ska hoppa... Åh, oh, okej, okay, jag klarar mig. Nice. Men vi hoppas att det funkar i alla fall. Annars så kommentera under sen när ni ser... Nej. Det är okej. När ni ser att det muppade sig så ska jag kolla upp det. Och det kanske hit man ska. Åh, oh, det här kanske är så. Ska man till näkla... Åh! Jag lever! Så skulle man inte! Åh, oh, nej! Oh lordy! Det är okej. Jag dog lite. Jag har... Inga health packs kvar, men jag lever. Knappt kan jag... Alltså det här är... Att det här ska vara det svåraste med första hoppet, det är det... Okej, okay, ta det lugnt. Hopp. Okej. Okay. Alltså jag får panik på det här första hoppet, det är det svåraste. Kan jag få komma upp, snälla spelet? Varför gör du så här? Varför ska det här vara så svårt liksom? Det... Jag pallar inte av det. Jag kommer inte upp, jag... Okej, okay, där. Och sen så till lampan var det va? Nice. Okej, okay, nu börjar det likna någonting här. Jag gillar att det är ljust ut också. Jag vet inte hur mycket tid vi har på oss. Men vi får hoppas att det inte blir natt. Anytime soon. Ska vi... Hur var det vi gjorde här? Skulle vi gå upp här var det va? Okej, okay, det var det. Nu blir det frågan. För det här blir lite knepigt. Ska vi testa hoppa det hoppet igen? Eller ska vi hoppa hit upp? Oh, wow, det där glitchade lite men perfekt. Åh, oh, kolla här! Vi är på toppen! Oh yes, vi klarade det här. Vi klarade det. Nu ska vi hitta den här jäkla lådan. Vart var den? Jag ska kolla om det finns något och plundra först. Hello. Jag hoppas inte så snälla var inte ens som... Det är en märkla dörr. Det går inte att öppna dem. Alltså de lurar en. Bara kom upp det här så bara går det inte.
Dried fruits, precis vad vi kom hela vägen hit för. Perfekt. Vi skulle, för att just det, för att crafta den här jäkla macheten också, så skulle man ha typ alkohol och metal parts. Alkoholen, är den till... Jag vet inte vad man använder alkohol till när man gör en machete, men någonting definitivt. Ja, men de här röda dörrarna, går det öppna dem på den? Här finns en gul container, var det va? Nej, det var bara låda, den lurade mig. Men de röda dörrarna, går det öppna dem på något sätt eller? Jag är inte helt säker, det vore nice, jag tvivlar på det dock. Men vart är den här någonstans? Det skulle vara på taket. Oh, ja, här var det, just det, här var det. Det är någon liten fin... Ja, kolla vilka gulliga små gul, rosa kaniner. Jag vet inte ifall de är från någon så här cool tv-serie eller något. Sådär. Två sparkar, tre sparkar. Så nu kommer vi stå ett tag. Jag hoppas ni tog med något att dricka. Det är alltid bra att hålla sig hydrated. Ja, 70 sparkar. Det ska bli trevligt, grabbar. Det ska bli kul. I alla fall, jag kan ju bara såhär klippa så att ni slipper titta på det. Men jag kommer få sitta i 5 minuter och klicktrycka på jäkla X, jag orkar inte. Hur många har vi gjort nu? Typ kanske 15, 10, 15. Alltså det här går inte undan. No time to waste. Det här är verkligen inte bara zombie, såhär zombie-invasion. Vi bara står där på ett jäkla hustak och sparkar på lådan. Jag orkar inte. Blueprint core, det funkade grabbar, det tog bara ett år. Jag tror jag åldrats lite. Jag känner mig som en gammal gubbe. Kan du skaffa en käpp åt mig? Okej, nice. Då har vi blueprinten. Här. Correct machete, man skulle ha 10 alkohol bara. Okej, nice. Och så 20 metal parts. God damn it. Developers like to cheat when playing their own games. Correct likes to have everything under control. And that is his tool. Korek, är det någon, alltså det måste ju vara någon developer, någon snubbe som jobbar här. Korek, din jäkla kung, tack så mycket för att du hjälpte oss med det här. Så man craftar den alltså, så ifall den tar sönder så bara fixar vi den i sån här. Så vi behöver 14 till metal parts och en, Jesus, hur ska vi komma ner härifrån? Och en till alkoholflaska. Hur ska vi komma ner? Finns det så här cool, finns det pooler i det här spelet som man kan hoppa ner och bara så landa i en pool? Hur coolt vart det? Eller asfet studsmatt. Åh, här är en safe zone framme. Det kanske finns massa gosiga grejer där. Vi kanske borde ta det. Jag vet inte ifall det finns några... Ifall det finns några... Alltså, våra vapen, för vi kommer palla av och döda zombies där. Men vi kan ju testa. Okej, vi tar och... Åh, jag tror det där där. Jesus, det där var lite tight kanske. Okej, det är lugnt. Jag har det. Jag har det. Inte alls under kontroll, men... Elboxen, du ska vara min räddare. Okej, det är lugnt, jag har det. Jag klarade det, jag klarade mig. Ingen dog. Jag dog nästan en gång. Jag hade 2 HP kvar, såg ni? Jag är så glad att inte vi dog där, för då hade jag varit tvungen att springa tillbaka hela vägen. Och det hade varit rätt tufft. Okej, coolt. Nu gäller det bara att hitta lite. Vad var det? Hej! Zombiejäkel, då! Förlåt. Det var lite brutalt. Cigaretter, jag är inte vad jag är ute efter. Det finns safe zone, vi testar här då. Men man skulle kunna öppna bagageluckorna på... hello? Jag vet inte för jag skulle vilja gå in där, jag källar i zombie, nej det är bra tack! Och jag kommer ihåg då från Dead Island Riptide, då fanns det så här galna källare med så här massa stora zombies i. Några läskigaste som fanns alltså. Jag hatade dem, jag hatade alltid det för jag var tvungen att ta dem. För man blev, det fanns alltså bra loot där så man var tvungen. Metal parts eller? Nej, jäkla blades. Hur ser metal parts ut? Jag vet inte. Skulle, save sådana här uppe. Jag ska bara kolla om det finns några bagageluckor när de är... lockpicking. Dålig timing att börja lock... Aj! Jag vet. Kan ni, jag vill lockpicka lite. Det här var ju inte så jättebra, kom igen. Förlåt. Alltså den här är ju rätt brutal ändå. Men det är inga macheter för man säger så. Jäklar, den är asbra dock. Jag gillar den. När fick vi tag på den här? Jag kommer inte ihåg, men jag gillar den verkligen. Jesus. Okej, en zombie kvar. Nu måste vi döda alla zombies i det jäkla rummet sen också. För att rädda safe zonen. Kan du dö snabbt? Innan alla andra kommer. Ta dem. Tack så mycket, nu lockpickar vi snabbt här. Jag hoppas mina Skyrim skills kommer till good use. Jesus. Alltså jag är grym på det spelet. Jag älskar det spelet också. Hoppas att du stämmer på Xbox One. Det är fett nice. Bara såhär lite medkit. Det behöver vi faktiskt. Men alltså... inte riktigt värt all tid vi spenderade på att få en medkit. Metal parts, vi fick det. Nice. Då har vi bara 13 till. Kul grej!
där kom alkohol, vi fick alkohol. Då har vi det. Då är det bara, ja, oh, hej, är du zombie eller är du? Ja, oh, du ser rutten ut. Vad trevligt. Vad trevligt, jag som egentligen trodde, ah, till alkohol. Jag som egentligen trodde lite någon att snacka med. Så bara, nej, när han var rutten och möglig, då är det inte jättekul att prata med dem. Nej, alltså no offense ifall du är rutten och möglig jävel, men ja. Jag vet inte, jag hoppas inte känner dig kränkt, du person som möjligtvis kan vara en zombie. Jag dödade den här zombie precis i själva vägen där. Vart är det? Jag tror han dog, jag såg att han hoppade ner och sen så hörde jag stort hjärtan. Det var inte okej, kompis. Kom du ifrån? Kan jag kasta ner dem? Jag ska reparera mitt vapen, inte sant? Tjicka, titta på mig, jag ska bara reparera vapnet. Bara stå där och höra och sen så bara, hur var det man gjorde? Nej, jag kom inte kort. Sådär jag var inte, jag gillar att jag bara satte på och körde diskoteket. Hur var det man gjorde dropkick? Var det, jag kommer ihåg det var ju... Nej, vad var det man gjorde dropkick? Jag måste kolla det. Survivor, agility måste det varit. Dropkick. Press RB while running, okej. Okay. Och sen LB in mid there. Okej, okay, så man måste springa, just det. Ja, alltså det var ju typ det bästa med det här spelet, dropkicket. Kan jag sparka ner? Hejdå, ha det bra! Stackar. Det var rätt dumt att jag gjorde sådär faktiskt. Får jag inte plundra hans lik? Finns det här inne att plundra? Finns en undervåning? Nej, det var inte kul. Hej, hur mår ni här? Jag ska bara rensa. Hello, ruttna kompisen! Eww. Oh, Jesus! Oh, hon slår tillbaks! Inte coolt, kompis. Åh, förlåt. Alltså, det är så jäkla brutalt det här spelet. Det finns inte. Och här är en... Oh, storage, just det. Så var det. Player stash. Ska vi dumpa i något där? Nej, det behöver vi inte göra. Fan, har vi någon alkohol eller något? Har gamla L22 från förr i tiden tänkt på... Nej, det har ni inte. Den jäveln. Fan, vad tråkigt. Det hade varit nice om man bara så här... Bjussat på lite alkohol och metal parts. Hade kunnat göra verkligen machete. Ja, vi hade göra vår machete innan avslutet... Färdigt, det vore jättekul. Avsnittet är färdigt. Cooperative mode, ja, det skulle vi kunna göra. Jag sa ju det förut, så vi började köra lite. Det var några som var taggade. Så absolut, lägg till med någon dag och bara join ett game. Jag tror det bara join det liksom. Så kan vi gamea lite Dying Light. Men ni måste ha en korrekt machete. Alltså det är på kravet, alla måste vara lika coola. Hur coolt vore det inte bara springa till fyra pers med varsin jäkla machete och bara köttas om och bara, det vore nice, jag ska testa dropkick honom. Vänta, så här var det, fel knapp. Åh, så jäkla bra, jag älskar den. Hej då, ha det bra. Det är så brutalt. Men hur ska vi hitta våra resterande typ så här 12 metal parts vi behöver? Eller 12 behöver vi va? Eller 13 tror jag att det är typ med. Jag vet inte. Alltså verkligen. Jag har ingen aning, vi är mitt ute ingenstans. Jag kan ju söka igenom den här. Åh, oh, de springer. Aj. Alltså, här fanns det grejer. Pengar. Ska vi köpa det istället? Ska vi kolla Battle Journal? Ska vi kolla om man kan köpa det istället? Alltså varför gör jag inte det? Det borde ju gå. Då får jag springa på en liten jäkla rolig tur tillbaks till mainland. Eller till stan. Alltså inte ute i vart vi nu än är. Ah, oh, shit, det där var inte så bort. Jag stängde in mitt rum med zombies. Nu sätter man på fick lampas där. Då. Okej, okay, de börjar komma. Jag får skynda mig på. Nej, sätt dig. Lägg dig ner igen. Okej, okay, dropkick time. Jag tog 2 pers! Det är rätt snyggt! Nej, backa bakom! Okej, det här är inte bra. Okej, snabbt, sök igenom. 5 spänn, jag vet inte vad jag är ute efter. Okej, spring! Ja, jäkla busstation här! Hello, sök! Jag får bara pengar, jag vill inte ha jäkla pengar! Alltså, man tror att allt livet handlar om att bara fixa pengar, men man vet aldrig när... Åh, Battle Party Times! Man vet aldrig när det kommer en zombie-invasion, och då är jäkla alkohol som man vill ha, tydligen. Den, alltså macheten, jag vill så gärna att ni ska få se hur snygg den är i avsnittet. Alltså för den är så snygg, det finns inte ord. Den ser ut, oh, hello. Det ser ut som en galen machete och så står det Core Record dessutom. Den är bara så jäkla cool. Fick vi ingenting från den? Nej, det är taskigt. Så kolla hur mycket vi har. Vi har så mycket som 11 alkohol har vi. Och så har vi 7 metal parts, vi behöver 13 till. Alltså, fick inte vi en precis? Ja just det, vi reparerade mitt jäkla vapen. Det tar ju metal parts, det var ju jäkla... Okej, kan man fast travel det här spelet? Kan man göra det? Här har vi en shop. Place waypoint. Okej, det går inte aldrig. Ah, dang it. Okej, det kommer bli en kul liten hemtur för mig. Springa hela vägen tillbaks. Alltså jag tror att det... Kommer det komma ut en zombie härifrån? Hello? Det brukar ju vara de där dörrarna som zombies bara, åh, hej, här har vi grejer. Hej då.
Nice gas. Batterier, det är alltid nice. Inte vara ute efteråt, men... Är den öppen? Ja, den är öppen. Här kanske finns något. Men jag tror, alltså man använder ju metallbitar när man reparerar vapen. Och jag måste ju, ifall jag ska överleva hem så måste jag reparera min vapen typ. Eller ifall jag ska springa runt här i alla fall. Då måste jag använda... Här finns till stäklar. Alltså de är så jäkla läskiga, jag orkar inte. Bort! Jag ska blinka lite disco på den jäkla. Nej, okej, okay. jag tar hemvägen. Vi går här, då. Går jag så, och sen så går jag här. Nej, det gör jag inte. Jag vet inte, jag hittar säkert en jättebra väg. Place waypoint. Åh, det kommer bli så jobbigt att springa hela vägen hem. Kan man gå här? Alltså, det är typ utanför banan, men det går väl. Okej, okay, jag tar skogsvägen. Kanske inte det bästa alternativet. Åh, det är lite creepy, jag borde inte tagit den. Jag borde följt the main road. Åh, nej, varför gjorde jag så här? Varför gjorde jag så här? Alltså det är så mycket zombies överallt. Ah, jag orkar inte. Jag vet inte hur jäkla parkourmässigt jag varit för att komma hit. Och jag typ inte ens hemma här. Det har varit jättesvårt. Jag har hoppat runt på så här jäkla hustak och allting. Men jag känner igen mig nu. Jag har varit jäkla den här förut. Här är Tower, va? Är det? Eller? Ja, det är det. Vi är typ här. Nice. Alltså jag har hoppat på alla hustak. Så här, undvikit. Jag har inte använt mina vapen heller. Jag har sparkat in folk i såna här spikfällor typ. Det är typ så jag dödat zombies. Alltså de är jättebra. Så att det är typ skitbra att stå såhär. Jag hängde så lite vid en såhär spikfälla tag. Jag hittade en metallbit på vägen. Det var inte jättemycket. Men det verkar som att man hittar dem bäst i typ såhär soptunnor. Så att ifall de här går att söka igenom. Den här går att söka igenom. Här, kolla. Alltså det är det jag säger. Kolla här, du fick två stycken bara. Och så finns det en till soptunna här. Jesus, det är ju bara soptunnor man får mig ifrån. Jag sökte, nu får tre stycken. Jag sökte igenom några innan och fick typ inga. String. Ingenting där. Det var ju, alltså, okej, okay, men jag ska kolla. Jag kanske inte behöver köpa, bara söka igenom soptunnor. Här, kolla här, kolla här. Det finns jättemassa soptunnor bland också. Åh, jäklar. String, alltså det är nice. Det är ju kung. Så antingen får man inget eller så får man string eller... Wow, har du tuttarna framme, bruden? Eller metal parts. Jag får kolla tillbaka och gå sudda där annars. Vi får nog inte boobsen fram. Jag såg inte, jag vill inte titta på zombietet heller. Så jag är en sån galning som inte gör det. Men... Alltså det här är så jävla schysst entré de gör. Det är de jag pratar med innan de hoppar ut lite sådär ibland. Jag fattar inte grejer med det. Så ascoolt ut. Ska vi kolla om det finns något mer? Vi börjar närma oss tower nu så att... Ah, nej, jäkla, tack bara skåp. Jag ska bara söka de här snabbt. Oh, tack. Okej, okay, jag skåp över. Nice, jag klarar mig. Kolla alla jäkla soptunnor här. Tar pingar. Har vi några soptunnor? Tar söker de här, 19 spänn. Okej, okay, ja, men vi går in i Quartermaster. Just det, vi ska ju hämta tillbaka medicinen också som fick från Gazi. Alltså hans mamma. Jesus, det var ett jäkla quest. Kolla här killen från upp, han hänger kvar här. Quartermaster. Vart är butiken? Just det var på någon annan våning var det, va? Så var det. Hello! Disco, hur mår ni? Är det inte eller? Nice, det är ingen som reagerar. Det är kul, vart man skulle lägga in så den bara såhär... Kan man köpa saker från dig? Han ser cool ut. Han ser mycket cool ut. Kolla, nu ser han ascool ut. Och sen så bara tänder man lampan så ser det ut som en jäkla fjant. Kolla. Ascool kille bara, yeah. Var med i Vietnam liksom, var med i andra världskriget också, men jag bara 30, bara funkar så liksom, det är så coolt, så jag såhär, åldras inte, så bara, hej, jag sitter hemma och spelar dataspel och satt på mig farfars kostym, nu ser jag cool ut, ja, heter Alf, så jag kan ta det var taskigt, men jag såg jättelust ut, det var tante, tänder lampan, fick jag såhär ögon, här, trade, jäkla military, snälla säg att du har, nej, han har inte det, din jäkel, du har inte metal parts, han har jäkla kaststjärnor. Det är coolt. Inte vad vi är ute efter, och alkohol, aerosolar. Okej, vi åker upp och kollar på butiken där uppe. Ska vi göra. No entry, use elevator. Vart var hissen? Var den här? Elevators. Här var den. Hold. Okej, annars så får vi gå ut och ta soptunnor igen. Alltså. Det funkar rätt bra för sig. Nu blev avsnittet jättelångt. Alltså, det var så länge sedan jag spelade spel, så jag har haft askul. Det har bara gått så här på typ. Det känns som så här 2 minuter långt. Jäkla kul. Mother's Day. Det var ett jäkla bra quest, jag gillar det. Vi har inte kommit, vi måste köra lite med storyline också. Men ja, vi får tag på den här klamacheten först. Vi ska gå här, kolla här kille. Kompis, snälla. Metal parts, ja, kostar, de är jättebilliga. Vi köpte, nej, var det alla? Var det nog? Metal parts, snälla säg att det var nog. Nej, det var det inte, du hade inte nog med metal parts, en jäkel. Och det är bara typ två.
Jag orkar inte. Din jäkel. Han var sedd, kär kompis. Det ser också cool ut. Jaha. Då får jag väl gå ner igen. Hej då. Var det Half-Life-symbolen? Nej, såg ut som det var det. Jaha, men då får jag väl gå ut och springa och söka igenom så på tunnor. Det blev ju halvkul. Ja, det får gå. Hello, soptunnor. Har vi några i närheten här? Alltså, det är väl bara att springa runt, typ. Akta sig för elden, kanske. Det var ju bra det här området jag var inne, så det lite så här halvsunkigt ut, de här tajta husen här. Jag tror det var ett bra ställe att gå runt och leta på här. De kanske har fyllts på de här soptunnorna som har tagit redan. De kanske har så här restockat när jag åkte upp i hissen. De har gjort det! Får jag någonting från... Okej, det verkar inte som jag får något från dem för att jag sökte igenom dem. Det kan vara så. Jaha, då får jag gå och leta på nya soptunnorna. Så här, Dying Light, the quest for soptunnor, eller garbage bin som det kanske heter till och med. Här finns några, perfekt. Hoppas jag får lite metal parts då. Bara en till nu, okej. Vet du vad jag märkte också? Såg ni där i högra hörnet så kan man se hur många metal... Kom igen, snälla, metal parts, snälla, nej! Så kan man se hur många metal parts man har. Det är för att reparera och sånt, var det va? Det var ju bra att veta. Det är coolt. Det är bara en till nu då. Kom igen. Alltså, jag har sprungit runt det här kvarteret rätt länge nu. Jag tror jag skulle peta här inte vart. Bara en jäkla till metallbit. Men alltså, ni vet inte hur kul det är att spela det här spelet. Alltså, bara springa runt så och leta efter... Gå igenom tunnor. Alltså, det är faktiskt väldigt kul. Det är så jäkla schysst att bara springa runt och freerunna. Det är verkligen asnice. Soptunna, det är de blåa soptunnorna alltså. Det är de som är kung. Här var något lila, just vi var där inne förut. Och där blev jag attackerad, aldrig att vi går in dit igen. Det är ju farligt, kom igen. Snälla. Åh nej, kom igen spelet, det var en till. Åh vad jobbigt. Att han inte kunde sålla, att han bara sålde så får den jäkeln också. Det var ju lite surt. Ja, vi hade inte rätt, det var inte den videobutiken vi var innan. Någon annan. Alltså en till, kom igen, här. Okej, det här kommer bli riskigt men. Yes, jag fick en. Okej, grabbar, ta lugnt. Är ni redo? Oh! Den är färdig! Jag vill se den! Ni vill se den! Alla vill se den! Kom igen, zombiesarna vill också se den! Till och med zombiesarna vill se den! Vänta! Oh, kolla på den! Den är så jäkla snygg alltså! Den är så snygg! Och sen bara... Oh, ett slag! Ett slag! Jäkla! Hello! Oh, skojar du med mig? Skojar du med mig? Hej, kom se, hur mår du? Jesus! Det här är ju bra som helst, alltså det är ett slag! Den går sönder rätt snabbt, men... så jäkla grymt! Det är bästa vapnet någonsin! Alltså det finns ju inte, ett slag! Det här kommer vara så kul, vi kommer ha så kul med den här... Med den här jäkla macheten, vi måste döpa den definitivt. Får vi ta och göra nästa avsnitt och hitta något bra namn för. Men kolla, den är väldigt snygg, jag vet inte. Ni ser, det står Coric och så står det Best Balanced sin 2011 eller står det. Åh, Survivor, vi ska gå och hjälpa Survivor. Kanske ska ge oss något nice. Utan problem liksom. Är det de här inne eller? De här som vi ska döda. Ställ dig upp, det är så jäkla lätt. Det är så lätt att det inte finns. Hör nu, kolla, en cool baseballträ eller något. 100 spänn, tack så mycket. Och då får man kanske få en spaceballträ för att gå in där. Ifall, vet inte ens vad det går att komma in. En dörr där, men... Nej, det verkar inte gå. Jag tror att han bara så här luras eller bara så här showar lite med sitt spaceballträ. Det var coolt. Hej då, zombie! Så jäkla bra! Alltså, det är så bra den här macheten. Det är helt galet. Alltså, jag älskar den. Verkligen. Och sen så kan det är bara 10 alkohol och 20 metal parts. Det är inte så jättemycket ifall man bara så här ser till att plundra väldigt ofta så är det rätt lätt. Men i alla fall, det var allt för avsnittet. Jag ska ha lite mer kul med den här macheten nu. Men ifall ni tittar om det, glöm att trycka på like-knappen. Så syns vi nästa avsnitt av Dying Light.